Hej och välkomna till 15 snabba. Tanken med 15 snabba är att du under 15 minuter ska få till dig komprimerad insikt, kunskaper kring ett ämne som har med digitalisering att göra. Har du lite frågor och sånt där, är du välkommen att ställa det i chatten och de kommer vi svara på efter 15 snabba. Så att sändningen kommer alltså fortsätta efter 15 minuter och för er som då nöjer er med den information ni får under 15 snabba så är det som det är. Nu till dagens ämne, cybersäkerhet. Sverige är sämst i Norden på cybersäkerhet. Man kan säga att vi är nog de som ligger nästan längst fram i Norden vad det gäller digitalisering, användare och digitala flöden och så vidare. Och det harmoniserar ju inte riktigt. I princip varje dag i min yrkesroll träffar jag VD och regelbundet styrelser. Och konstaterar att ja, det finns inte med ägardirektiv, det finns inte med på styrelsemötena, diskussionerna kring cybersäkerhet, vilket är en stor utmaning. För styrelsens roll är ju många gånger att tillse att verkligen många gånger det tillse att verksamheten fungerar fullt och rakt igenom. Ett stillestånd för ett företag på en vecka om de blir hackade, ja, det utsätter ju företaget för extremt stora risker, vilket egentligen är en styrelseutmaning. Och det stör mig lite grann att man inte har med det på sin agenda. Tänker jag på handelskammaren så är det klart att vi väljer ju hellre företag och leverantörer som har en bra cybersäkerhet. Dels för att vi ska säkerställa den drift vi behöver ha kanske med stöd av dem, men också för att vi inte ska bli nersmittade. Så att det här med cybersäkerhet är en stor fråga tycker jag som det är alldeles för dåligt belyst. Och för att reda ut det här lite grann och få lite tips och råd så har jag bjudit in Per-Olof Humla. Han är VD för Edego Cyber Security. Välkommen Per-Olof. Kul att ha dig med. Kul att ha dig med här. Ja. Lite grann om dig här så kan man säga att du har startat upp ett antal bolag kopplat till cybersäkerhet och när man snackar med dig om det så är det ju mer än en yrkesroll för dig. Jag upplever att det är en passion någonstans. Stämmer det? Ja, för mig har det varit det sedan jag var i 25-årsåldern så har det har varit min värld och min passion och faktiskt också ett av mina livsmål. Och det hänger ihop med någonstans när man pratar med dig så säger jag egentligen skulle jag ju vilja se till så att de här hackarna som håller på och försöker hacka sig in inte hade någon lust att hålla på med det längre. Nej, alltså de ska, alltså när vi pratar cybersäkerhet och just det här med angripare, de ska vi hålla utanför ytterdörren, vi ska hålla dem utanför gräsmattan och de ska hemskt gärna långt ut i skogen på grusvägar där de inte kommer in mot våra digitala miljöer. Där ska de vara, men de ska inte vara där vi är. Nej, det är gott att höra. Men du, nu ska inte vi tjata mer om detta utan du är välkommen att berätta lite grann om vad du har tänkt göra. Kanonbra. Då ska vi se om jag får hjälp där. Perfekt. Hej och god morgon och välkomna alla till den här lilla korta sessionen som vi ska ha och inte minst till min värld. Till min passion. Jag har fått jobba med risker och digitala risker och inte minst det här med att försöka stoppa sådana här angripare som vill oss illa. Idag kommer jag prata om tre ämnen egentligen och göra tre korta statement. Först och främst det här med som Joakim belyser då. Alltså konkurrenskrafter, cyberrisker. Sen ska vi glida in kring det här med människorna. Och sist av allt så ska jag faktiskt också prata lite grann om vad kommer nu efter? När man öppnar lite dörren på glänt, vad är det som är kommande inom hela den här säkerhetsvärlden? Och inte minst ge faktiskt lite feedback till oss själva inom säkerhetsfunktionen. Det vill säga, vad måste vi faktiskt själva tänka på när vi arbetar med de här frågorna? Okej. Först och främst, cyberriskerna. Det finns inte någon dag eller någon vecka som inte de här ämnena är uppe på vanliga tidningar, fackpress, stora researchrapporter, att det är de enda av de största hoten emot tillväxt i företagen och allting. Och först och främst, det här är väldigt mycket information, men jag ska bara göra korta belysningar här att säkerhet som majoriteten av alla vet, det är ju först och främst, det är en kostnadsdrivande aktivitet då. Och att då där finner jag väldigt mycket att här måste vi ha mycket kontroll ifrån ledningen i företagen och organisationerna för att vi ska ju inte överdriva de här risknivåerna och säga att allting är farligt, för vi kan inte skydda oss precis mot allting.
Därför att vi försöker ju faktiskt skydda oss mot någonting som ännu kanske inte har inträffat i det fallet. Den andra aspekten är väldigt många idag kommer knappt upp till en så kallad compliance-nivå, att man fyller regelverken. Och det handlar väldigt mycket också om att regelverken idag är väldigt komplicerade och de är väldigt överlappande. Men sen har vi alltså en aspekt med att vi vill hantera incidenter med väldigt mycket principen. Nu lappar vi och så lagar vi och så återgår vi normalt. Och sen gör vi faktiskt inte så mycket saker i kränder. Precis som Joakim sa här tidigare. Jag hittar väldigt, väldigt få gånger. Jag har också förmånen att få prata med styrelser och ledning och sånt. Där vi ser i ägardirektiv som inte omhändertar de här frågorna. Och det är en stor, stor brist i det fallet då. Och sen finns en låg integration av cyberrisker i den totala affärsriskbilden. Och då ser vi här nu när jag byter bild då, att cyberrisker behöver vi nu landa en gång för alla. Att det är inte en IT-risk. Det är ingen risk som vi kan hantera nere på en IT-avdelning, utan den kommer direkt att slå ända upp till ägarleden. Och titta det statementet som jag fick ifrån den här styrelseordföranden här i nu under 2023, alltså i år då, angående ett stort bolag som säger det här i det fall. För till syvende och sist så handlar ju det här området också om förtroende. Att de här lojala kunderna verkligen litar på oss. Och det skapar den här konkurrenskraften. Att vi kan visa upp hur är det vi arbetar med de här frågorna då. För här finns en disconnect i det fallet. Man når inte upp. Och det kan vara så att det här är mer en fråga om faktiskt kamp om agendan. Att man går inte upp frågorna på agendan. Har tekniken lyckats lösa de här hoten och de här angriparna? Som ni ser på den här bilden, här har jag medvetet blurrat ut så vi ser inte företagen här. Men ju mer längre till vänster vi ser, så ser vi massa olika produkter som ska försöka identifiera och skydda oss. Men ju längre bort jag kommer till höger, då har vi bara mer och mer mänsklig interaktion. För att kunna detektera och sen så åtgärda och hantera eventuella incidenter eller misstänkta incidenter. Då, va? Och det måste vi också landa i, att det finns ingen sån här silver bullet. Jag kan köpa en lösning och så kommer den att identifiera allting. Och trots att det finns nu automationer och såna här saker så kommer det inte att fungera. Utan jag måste interagera människor, tekniken. Och processerna tillsammans. Och jobba väldigt tajt med det här. Då. Och det är det här det handlar om. Väldigt många organisationer och företag. Man jobbar med säkerhet i tre linjer oftast. Längst fram har man teknik. Och så har man processer. Och så har man människor längst bak. Och här behöver vi alltså flytta det här. Så att människorna finns längst fram. Och idag finns det väldigt, väldigt fina lösningar där man jobbar med kognitiva beteendeförändringar. Alltså hur man försöker helt med korta sekvenser lära personer och lära våra medarbetare för det här. Men samtidigt måste vi också ha en kultur som gör att jag hela tiden tjänar någonting på att rapportera den här misstänkta phishing-mailen. Eller när jag får en misstänkt paket ifrån Postnord eller någonting sånt. Det är det jag ska göra. När vi gör personal delaktiga, då skapar vi en motståndskraft. Och då ska vi göra det från styrelsen ända ner till den enskilda medarbetaren. Väldigt mycket med sådana här risker, cyberrisker, de är okontrollerbara. Det går som inte bara att kapsla in dem, utan de rör sig. De kan röra sig liksom en amöba och helt plötsligt så har de åkt in i den privata sfären. Och vi vet hur svårt det är att reglera det här med hur ska man ha tekniska uppsättningar på hemmaplan. Och när man kommer till arbetsplatsen, då har man oftast en väldigt fin, säker IT-miljö och infrastruktur och inloggning och sånt. Då, va?
Men sen måste vi också, vi måste alltså se, vi måste fira segrar. Precis som jag firade segrar i mina bolag när man ringer i klockor och sånt här, så måste vi fira segrar när vi stoppar den här typen av försök och kommunicera. För att det ni ser längst ner, det kommer alltså från en riktig sån här cyberkriminell, internationell cyberkriminell person. Vi vill åt koden, och kommer vi inte åt den så kommer vi åt människorna, och då kommer vi åt koden. Och då får de här bakdörrarna i det här fallet. Så här vill jag samla personalen, ledningen, styrelsen, och sen bestämmer vi oss. Nu startar vi träning, och det finns väldigt bra personliga träningsprogram. Den sista saken idag, det handlar om det här nya normala. Vad är det som står på glänt som kommer nu mer och mer och mer? Tidigare, för ett antal år sedan, och inte minst när jag har jobbat med de här frågorna, då har det räckt med att man har kommunicerat till kunder och sagt att vi uppfyller det här. Det här behöver ni inte vara oroliga för. Vi är compliant med de här ramverken eller med de här standarderna. Nu kommer nya krav på det sättet. Nu ska vi kunna visa det. Och det krävs ett begrepp som kallas för assurans, alltså garantier. Och precis som Joakim säger, det här är väldigt subtilt. Berätta till oss hur ni löser cybersäkerhetsutmaningen. Okej, hur gör ni det? Och det i sig skapar konkurrenskraft. Det skapar att vi faktiskt vill göra affärer med varandra. För oss privatpersoner är det ju väldigt bra nu att mer och mer typgodkännanden kommer in, exempelvis i fordonsindustrin, men också till alla de här uppkopplade produkterna. För vi kan inte ha kylskåp, vi kan inte ha spisar och tvättmaskiner, men vi kan heller inte ha vår laddstation som är en ingångspunkt för den här typen av intrång då, va? Vår mjukvara måste vi också säkra upp. Och då kartlägger vi koden, och det finns jättefina lösningar för det. Och så ska vi träna våra utvecklare. Och det här är jätteviktigt alltså. För det sista vi vill undvika som avslutning av mig idag, det är att det är nu ännu tydligare som kommer här från nästa år och framåt, de kommande åren, med de personliga ansvaren i styrelserummen, men också i företagsledningar då, när incidenter inträffar. Vi måste visa upp hur våra cybersäkerhetsprogram ser ut. Vi måste visa upp hur incidenthanteringar genomförs, och vi måste rapportera det här i det fallet då. Så där stannar jag idag, och min sista statement blir då i det fallet: sätter nu med säkerhetsfolken, riskfolken, och inte minst när säkerhetspersonalen pratar med er och ni inte förstår, då säger man så här: jag förstår inte vad du menar. Berätta på ett sätt så jag förstår. Därför att många av oss i den här branschen, vi är experter på att prata på ett språk som majoriteten inte förstår. Och det duger inte. Och det är egentligen feedback till oss själva. Vi måste kunna prata på ett annat sätt så att alla förstår. För då skapar vi motståndskraft. Så där stannar jag idag. Underbart, PO. Jag får säga så här, förresten ett stort tack för din dragning här. Tack. Men ditt norrländska lugn gör ju att man får liksom känsla av cybersäkerhet. Ja, men det är en viktig sak. Och trots att du bor 29 år i Stockholm, så har du klarat att behålla det lugnet som gör att man känner en tilltro och en mjukhet kopplat till ämnet. Fantastiskt att höra dig. Då tänkte jag säga så här att ni som har lite frågor och sånt, hoppas jag har fått skrivit några i chatten, och för er som bara ville vara med här då på själva genomgången, så tackar jag och hoppas att vi ses lite längre fram när vi kommer med nya 15 snabba. Då så, ska vi se, har vi fått in några frågor i chatten? Nej, men då tänkte jag att då börjar jag så här. Jag tänker så här, man läser mycket tidningarna, och själv jobbar jag väldigt, väldigt mycket med ChatGPT och språkmodeller i mitt jobb. Hur ser du, är det ökade risker? Vad ser du för utmaningar kopplat till det här i företagen? Nej, men det är precis som du säger, Joakim, det är absolut en ökad risk, och det är en ökad risk därför att AI-funktionaliteten gör ju att vi kan effektivisera, vi kan optimera arbetet. Vi har flera kunder som vi jobbar med nu för att dels få plats policies,
Och sen få plats faktiskt verktyg också för att hjälpa de anställda. För att det är väldigt, väldigt lätt att jag missuppfattar exempelvis den här informationen. Är den öppen eller den här företagshemlig? Eller om jag plockar ihop den här informationen, blir det då företagshemligt? Och då helt plötsligt så har vi faktiskt exporterat ut känslig data från våra miljöer då. Så att det är en högst relevant fråga och den måste man som lyfta upp också då på jägarforum och i styrelseforum. Min tanke är också att det här är ganska likt det med hållbarhetsfrågor, för att det är ju också individen som jobbar på företaget behöver ju ta med sig de här tankarna hem kopplat till ChatGPT och de och moral som ligger runt det. Det är inte bara på arbetet. Upplever du att arbetsgivaren behöver ta ett större ansvar med IT-policy och både köra den gentemot företagets direkta krav men också indirekt lära medarbetarna möjligheter och utmaningar kopplat till ChatGPT? Absolut. Alltså grundprincipen, vi pratade om det faktiskt här i, jag var på ett stort seminarium här i Stockholm här för några dagar sedan. Och då sa jag det återigen, vi lever i en ingenjörsdriven värld lyckligtvis. Vi lever inte i en värld som är styrd av regelverken först, va. Och det innebär att det går inte, jag har aldrig någonsin trott på att förbjuda saker. Det går inte med i den här världen, så kommer det inte att fungera. Utan det handlar hela tiden om att faktiskt interagera med medarbetarna längst ner. Hur vill du använda de här verktygen? Varför använder du verktygen? Och hur ska du då veta att du inte utsätter dig själv för en risk? Det är där vi måste hitta en dialog. Mm. Det är beteendemönster egentligen hos medarbetarna, både privat och i sin arbetssituation egentligen. Ja, det är det handlar om. Mm. Ja, ja. Det är en annan fråga som dyker upp här nu, och jag var ju på den också, det här med styrelsen och styrelsernas roll då kopplat till IT-säkerhet. Någonstans är det ju faktiskt så att det är ju om man istället pratar med hoten, pratar möjligheter på styrelsemöten, att ja, är vi rejält uppbyxade vad det gäller IT-säkerhet så kan vi också öka vår affärsmöjlighet. Jag tror att det skulle underlätta för vd eller någon annan att få in det här som en del i styrelse. Nej, men jag håller helt med dig, därför att väldigt många styrelser som jag har stått inför och sånt, då är det, när kommer säkerhetsfolken? Jo, när det har hänt någonting. När någonting illavarslande har hänt, eller faktiskt också, nu har det gått åt pipsvängen och nu står vi med brallorna nere, nu står media här, då kommer säkerhetsfolken in. Och det är det jag menar, det är därför vi måste koppla ihop säkerhetsfolken med finansfolken och med riskfolken. Och då får vi upp de här frågorna för att prata om hur stärker vi marknadspositionen med det här. Och hela tiden så här, varför kommer de här kunderna bli lojala och välja oss? Jo, därför att vi har lagt besticken på rätt plats i lådorna då. Det är så här vi gör det här. Det vi har bestämt oss för att göra det på det sättet. Och det skapar i sig själv marknadsföring. Och det är så lite som händer. Det är en liten puckel som krävs här. Det är inget berg som ska bestigas utan en liten puckel. För att frågorna är så uppe på agendan hela tiden. Mm. Okej, du då PO, det rullar inte in några svar från tittarna här, så att då tänker jag att då avrundar vi lite grann. Ett stort jättetack till dig PO och ett tack till er som hängde på här, och så ses vi om några veckor igen. Ha det gott!